Jojo bitches och välkomna! Idag tänkte jag testa hur Jonna skulle reagera om jag kissade på henne när hon sover. För jag har nämligen hållit på och skämtat med henne ett tag om att jag ska pissa ner henne när hon sover. Så jag tänkte göra lite hemmagjort kiss, så vi checkar helt enkelt. Här är då min färdiga flaska med piss och för att göra den så behöver du äppelsaft eller päronsaft. Fyller upp i en lagom mängd som jag har gjort här. Tillsätter sedan bajsspray så att det ska lukta riktigt jävla illa. Och jag vet att bajsspray luktar bajs, men jag tror inte man tänker på det när man får det i ansiktet. Man bara känner att det luktar jävligt illa. Och speciellt när personen står med neddragna byxor så tror jag inte man betvivlar att den har pissat. Och sen sist så ställer du in den i mikron så att det blir riktigt härligt i ljummen. Så nu ska vi testa den, så vi kikar. God morgon, känner du kisset mitt? God morgon, känner du pisset mitt i ansiktet ditt? God morgon! Kan du öppna? Jag sitter och kissar! Kan du öppna? Jag sitter och kissar! Det är fan inte kul, det här är inte ens ett prank! Jag sitter och kissar! Jocke, jag ska klippa sönder hela handtaget här, ska du fan öppna? Kan du öppna då? Hallå, jag sitter och bajsar här inne! Just det. Jag sitter och bajsar. Ja, jag kissar, men kan du öppna dörren så jag kan tvätta mig? Jag hör av mig sen. Jag ringer sen. Jag kommer att bli mördad nu, så ni vet det. Jag kommer att bli mördad nu. Hörda du, duschar du i handfatet? Det är ju slatt. Jag ska gräva. Kan du ta det? Aj. Kan du? Ta det lugnt. Ja, men man gör fan inte sådär. Ta det lugnt! Ta det lugnt! Alltså jävla sek, hur jävla äcklig är du? Hur gammal är du? Är du Jonna Tyson eller? Är du Mike Tysons men, vita sista? Men seriöst, alltså, det är skillnad på prank och prank ärligt talat. Det där är bara vidrigt. Ja, det är väl inte mitt problem att du pissar på dig själv när du sover. Alltså så jävla äcklig är du. Ja, du är 21 år gammal och kissar på dig i sängen. Ja, kissar, alltså... Käften bara, på riktigt. 21 år gammal och kissar i sängen. På riktigt, lägg av. Alltså allt är trassel nu. Vet du vad som är bra mot kiss, mot urin? Ketchup! Men fan, alltså det är så jävla vidrig! Åh! Det där är jättebra mot kiss. Ja, men fan, det stinker ju också. Alltså snälla, kan du bara gå ifrån? Nu kommer det mer kiss. Men sluta! Det var äppeljuice. Det var äppel... Här, kolla! Det är äppeljuice. Jag sprutade bajsspray i den bara. Och värmt den. Det var därför. Då var det väl ett prank. Jävla då var det väl ett prank. Du trodde det var kiss. Ja, jättebra. Kul. Hej då. Det var... Inte kiss. Nej, kan du gå det här? Var bra, jättebra prank. Hej då. Och jag bara sjungat sången. Bra. Ja, när jag sjungit sången. Gå! God morgon, känner du kisset mitt i ansiktet ditt? God morgon, gå. God morgon. Jag kommer slå dig på riktigt. Ja, det har du gjort. Du vet att vi har en dusch där inne, man behöver inte duscha i nej, slasken. Nej, men du gick in där! Hej då, Frodo.